Här har vi en ny produkt. En elektrikerhammare. Mätskala. Varför då? Jo, du kanske ska klämma kabel efter vissa mått. Istället för att stå med en meterstock och så mäta med tre händer. Nu visar tre. Så kan du mäta med hjälp av skalan. Dessutom, mjukt slag här. Perfekt när du knackar kabel över kanter. För att inte skada isolationen. Själva klammet så knackar du med den såklart. Med det vill jag bara säga, ha det bra. Hej!